Människor har olika tycker och smak. Därför har Gustav Sberg bjudit in kunder för att komma med synpunkter på hur de vill ha sina badrumsprodukter. För mig har badrummet alltid varit den plats i hemmet som jag har lagt störst vikt vid. Vi på Myra Design har bidragit med vår kunskap inom stil och form. Nu när jag själv har fått vara med och påverka så har jag fått det jag önskar mig. Badrumsmöbler som är lätta att hålla rena och rymliga och välplanerade badrumsskåp med tyst och mjuk stängning. Uppdraget var att skapa enkla och rena ytor där den rundade formen både är vacker och sparplats. Ett stort utbud av badrumslösningar framtagna utifrån användarens önskemål och behov. Målet var att skapa användbara badrumsmöbler för alla och resultatet blev Designed by you. Underskåp, två handfat och en toalett. Kan jag hjälpa dig? Tack, men jag fixar det själv med de här praktiska förpackningarna. Skåpen är redan ihopsatta så det går snabbt att sätta upp. Och till toaletten har Gustavsberg tagit fram en mall och borra efter så det går snabbt att göra. Gustavsberg har verkligen lyssnat på våra önskemål. Det är jättelätt att byta mellan du och enkelspolning. Man byter bara knappen. Med den här nya formen är det jättelätt att göra rent toaletten. Allting är väl genomtänkt. Det enda som blir över är den här miljövänliga emballaget. Och det går direkt till återvinningen. De flesta vet vad de vill ha. Och vår uppgift är att sörja för att vi har produkter i olika störelser och färger för att skapa kompletta lösningar för ditt badeværelse. Allt är utvecklat så att det ska vara nämt att bruka, nämt att hålla rent, oavsett vem du är och var i livet du befinner dig. I designarbetet med den nya Nautic-kollektionen har vi tagit med allt detta i beräkningen. För vem vet bättre än du själv vad som är bra för dig?